Hejsan och hjärtligt välkomna till Moderaterna i Kronoberg som sänder live ifrån valstugan. Det känns fantastiskt att äntligen ha valstugan på plats på Storgatan och att nu vara igång på riktigt med den rykande valrörelsen. Vi är väldigt taggade och väldigt glada. Idag regnar det ju lite i Växjö, hör ju till ovanligheterna. Men vi klarar oss ganska bra ändå, ni står här lite under tak. Och dagen till ära så tänkte vi att presentera vårt äldrepolitiska program här i Växjö, Kronoberg, men även på nationellt plan. Det är ju ändå så att när man blir äldre i Sverige idag, i Kronoberg och i Växjö, då spelar det inte alltid någon större roll om det är kommunen som har ansvarsområden, om regionen har det eller om ansvaret ligger på statligt håll. Vi tycker från Moderaternas håll att det ska helt enkelt bara fungera. Man ska inte behöva tänka över om det är kommunen eller regionen som har ansvaret, utan det måste fungera när man blir äldre. Och det finns ju både utmaningar och möjligheter när man blir äldre också. Och därför har jag samlat mina främsta politiker på området och vi har satt samman det här programmet. Och med mig idag så har vi riksdagsledamot Katarina Brännström som inte bara är riksdagsledamot från Kronoberg utan äldrepolitisk talesperson för Moderaterna i landet. Så vem kunde inte passa bättre än att företräda det nationella planet där? Med mig har jag också Mikael Johansson, vårt första namn på regionlistan, men med också med en gedigen bakgrund rent professionellt då, privat, från den här delen av äldrepolitik. Det kan du berätta mer om sen. Och även då vår egen ordförande omsorgsnämnden i Växjö, Ulf Hedin, som har jobbat med de här frågorna under 4 års tid nu. Och ser en stor utvecklingspotential, inte minst genom att samordna och jobba här tillsammans. Och jag tänker att ni får möjlighet nu att presentera den här politiken som vi nu går till val på i Växjö, i Kronoberg, men även då nationellt i Moderaterna. Och sedan har vi även då bjudit in en liten opponent på det här. Josefin Wilson jobbar inom omsorgen i Växjö kommun, men du är också, ska vi säga, moderat medlem. Men vi tänker att du är en hårdnackad kritiker på det här området och du ska få lyssna nu till vad de säger. Sen får du ställa vilka frågor du vill och det får du också göra som följer detta via Facebook eller andra sociala medier. Gör gärna det i kommentarsfältet så ställer vi de här frågorna och ställer de här 3 personerna framförallt i svars sedan. För att vi kan alltid bli ännu lite bättre så dina synpunkter är oerhört viktiga. Men Josefin, vi väntar med att släppa in dig så tar vi de här 3 personerna först. Så jag lämnar över ordet helt enkelt till er. Slå oss nu med häpnad. Tack så mycket Anna. Då börjar jag väl med ålderns rätt kan man väl säga i det här sammanhanget. Jag ska prata lite om vår äldrepolitik på nationella planet. Vad vi har tänkt att vi ska genomföra när vi får makten i höst. Vi menar att bli äldre, då talar man ofta om problem. Det handlar mycket om omsorg, det handlar mycket om sjukvård och äldreboenden och annat. Vi vill också se det friska hos de äldre. Det finns en fantastisk tid efter man har gått i pension som gör att man kan leva ett liv med kvalitet. Det vill vi ta tillvara på. Framförallt vill vi också att människor ska jobba längre. Ett förslag som vi därmed har det är ju att vi sänker skatten för de som jobbar. Vi har ett extra förstärkt jobbskatteavdrag från 64 års ålder. Men när man väl blir riktigt, riktigt gammal eller betydligt äldre så kommer ju ålderskrämpor. Det kommer man nästan inte undan. Och då är det ju självklart att det ska finnas god vård, en omsorg jag kan lita på. Och också självklart att jag ska få bestämma mer själv. Vi är lika olika när vi är gamla som vi är när vi är yngre. Och det vill vi moderater respektera. Så att man får mer att säga till om. Till exempel med några hemtjänsttimmar där jag får bestämma innehållet. Vi kommer återkomma till olika frågor här. Men det var en liten kort presentation vad det nationella står för.
Då går vi väl neråt till den regionala nivån istället. Då handlar det ganska mycket om sjukvården. Det är där som vi har vårt ansvar. Och föga förvånande så är ju för oss moderater vårdköerna väldigt viktigt. Framförallt för de äldre som blir sittande i köer och väntar. Så här är ju varje dag i kö en dag av lidande. Så för oss är det väldigt, väldigt viktigt att korta köerna. Men vi vill också förflytta vården så att den kommer närmare våra patienter. Vi bedriver väldigt mycket av vår sjukvård på lasarettet på sjukhusen idag. Och det tycker vi att vi måste komma närmare och ut i primärvården och på vårdcentralerna istället. För väldigt många av våra äldre så är man på vårdcentralen kanske ganska ofta. Och man är ganska beroende av kontinuitet att man får träffa varje gång får man träffa samma läkare. Därför har vi också ett vallöfte att alla ska ha rätt till en fast vårdkontakt. Vi kan idag inte lova en fast läkarkontakt, för det har vi inte tillräckligt många läkare till. Men däremot en vårdkontakt, så jag har min person som jag alltid tar kontakt med när jag ska till vårdcentralen. Det lovar vi. Sen pratar vi väldigt mycket om Äldrehälsa Kronoberg, som är ett projekt från början där man kommun och landsting försöker att samarbeta så mycket som möjligt. Det finns i den västra länsdelen, men nu ska det även införas i den östra. Och det kan vi prata lite mer om lite senare. Ja, och på den kommunala nivån så har vi börjat prata väldigt mycket i Växjö och även i flera andra kommuner runt omkring kring boendefrågan. Det är ju så här att när man blir äldre och behöver ökad trygghet, då behöver man också se till att man får ett vettigt ställe att kunna bo på. Ett boende som man kan bo på ända tills man behöver så mycket stöd och omsorg att man måste flytta in på ett särskilt boende. Och det jag pratar om är givetvis trygghetsboende och seniorlägenheter som vi vill öka byggnationen av. Både i det kommunala beståndet, men vi ser hemskt gärna att privata intressenter likt det projektet som är igång på det som förut hette Hovslund som kommer att heta Hovspark. Där ett ganska stort antal seniorlägenheter och trygghetslägenheter kommer att byggas in i närtid här. Så det är en väldigt stor och viktig fråga för oss i kommunen att skapa, låt oss säga egentligen ett mellanled mellan hemtjänst och särskilt boende egentligen. Därför att den hemtjänst som man kan få i sitt hem, den är givetvis väldigt bra. Men många gånger så saknas det någonting emellan att man får den där hemtjänsten tills dess att man är så dålig så att man måste flytta in på ett särskilt boende. Så det är en oerhört viktig fråga. Men du var inne på valfriheten tidigare, Katarina, och det har ju alltid varit en viktig fråga för Moderaterna att kämpa för valfrihet. Och vi vill ju givetvis att den valfriheten ska kunna finnas även för den som har blivit äldre. Det är ju tyvärr inte riktigt så alltid idag att man har så stora möjligheter. I vissa kommuner kan man inte välja hemtjänst. Och i en del kommuner och i väldigt många kommuner kan man inte välja vilket särskilt boende man vill bo på. I Växjö har vi LOV, alltså lagen om valfrihet, både inom hemtjänsten och inom särskilt boende. Det är väl en av kanske fem kommuner i landet som har det när det gäller just särskilt boende. Men vi vill inte stanna där, utan vi vill fortsätta att utveckla den här valfriheten genom att göra det möjligt att själv också få påverka. Du var inne lite på det. Hur man får sin hemtjänst och vad den ska innehålla för någonting. Det är klart att det finns hemtjänst som består av så att säga, rena omsorgsuppgifter som man får utifrån att man har ett fastställt behov av det. Men det finns ju andra saker som är inbakade i hemtjänsten idag som man mycket väl skulle kunna få vara med och påverka mycket mer själv än vad man gör idag. Så det är någonting som vi också vill jobba väldigt mycket för. Så, då var det dags för mig här. Jag fick en presentation av Anna här tidigare. Men jag vill också presentera mig själv lite närmare. Josefin Wilson, moderat. Jag jobbar som enhetschef idag inom hemtjänst i Växjö kommun. Så den här frågan ligger mig väldigt varmt om hjärtat såklart. Och det är ju så här att ni har tagit fram ett väldigt fint och gediget material. Jag tycker ju väldigt mycket är bra som står där i. Och jag tänkte bryta ner lite del för del.
där jag har lite frågor. Lite kritik kanske. Och sen går jag gärna in på det som jag tycker saknas också, som inte är med. Det kan ju vara lite lurigt, men jag tänker att ni har nog många kloka svar där. Okej, okay, är ni beredda då? Ja. Ja. Då kör vi hårt. Kör hårt. Vi börjar, då ska vi öppna lilla den här. Det första, då tänker jag, ett liv med kvalitet står det här. Det handlar om det här med att sänka skatten för pensionärer och höjt jobbskatteavdrag, utökat RUT-avdrag, fler synliga poliser. Jag vill också säga det att något annat som ligger mig varmt om hjärtat, det är ju personalfrågor. Det kommer bli lite fokus på personalfrågor just därför, för jag är ju utbildad personalvetare då också. Det här med RUT-avdrag tycker jag är jättebra, för där tror jag vi har en stor brist, eller om man ska säga, för vi har ganska svårt att hitta personal. Så RUT-avdraget, där vi har möjlighet för de äldre att istället välja det. Och där tror jag kanske är någonting som vi måste tänka kring att dela upp. Till exempel hemtjänsten då, vem som gör vad till exempel. Är det något som ni har funderat kring där när man nu är utbildad undersköterska? Ska man behöva ta de här bitarna med städ och så vidare som man egentligen kan då lägga ut på annat? Jag kan väl börja. Nej, vi har just sagt att vi tror att även undersköterskan behöver en avlastning för att göra sysslor som inte kräver speciell utbildning. Det finns ju väldigt mycket i omsorgen om en människa att bara kanske sitta och prata eller vattna blommorna eller mysa till det. För det behöver man inte en undersköterskeutbildning. Men man ska vara lämpad att jobba med en äldre människa. Det är väldigt viktigt. Mm. Så att vi har ju att vi vill göra också en karriärstege. Du ska kunna komma in på en låg nivå. Jobba dig uppåt, skaffa dig utbildning och erfarenhet, och på det sättet gör vi jobbet inom omsorgen mer attraktivt, för det måste vi göra. Det måste vi göra, absolut. Mm. När det gäller regionen så har vi ju redan ett projekt som vi kallar för RAK, rätt använd kompetens, där vi har skapat en del tjänster som kanske inte är riktigt ren vård. Riktiga vårduppgifter så att säga, de kör runt, fylla på för rådsvagnar och transportera och sånt där, så att till viss del så gör vi det redan idag och vi tror vi kan göra det mer. Det är lite rundgång. Ja, jag vet inte om vi står, det är lite rundgång i djuret här. De tjänsterna har jag talat om på lasarettet här i Växjö då. Jag har personal som har försvunnit dit. Så att det konkurrerar ju lite. Om jag får då koka ner det här på kommunal nivå, så är det så att vi kommer att titta på detta den kommande mandatperioden här. Om vi får fortsätta att styra som vi gör nu, så kommer detta vara en av de frågorna vi kommer börja titta på med början redan under 2019. Mm. För vi har redan detta på agendan, att vi ska ta tag i den här frågan. Den är viktig i hemtjänsten, men jag skulle säga att den är nog lättast att komma åt när vi pratar om särskilda boenden. Ja. Därför att där är det lättare att dela tjänsterna. Servicetjänsterna är lättare att särskilja från omsorgstjänsterna på ett särskilt boende. Ja, men det har jag talat om, där man redan har börjat titta på detta såklart. Men det är välkommet när det kommer till hemtjänsten också, tänker jag. Sen är det här med kömiljarderna. Jag är lite nyfiken på hur de fungerar. För där tror jag också att vi hör detta hela tiden i media. Och Moderaterna säger att vi ska in kömiljarderna. Men hur påverkar det då? Visst, vi ska in med pengar som kanske då ska ställas krav för att man ska få. Men rent konkret, vill du förklara lite mer? Vad gör de här kömiljarderna för vården? Det vi har sagt är ju att vi ska lära oss vad vi gjorde som var bra med kömiljarden som vi hade under alliansåren. Men vi vill också utveckla den. För det första så höjer vi den nu till 3 miljarder. Men vi vill också se till att den blir mer träffsäker. Och till exempel så byggde den förra kömiljarden på att det var nybesök, inte återbesök. Det kunde göra att det blev skevheter i kösystemet. Vi vill alltså göra det finliret där, så att man inte straffar någon, utan att kön så att säga ska räknas på alla besök. Exakt hur det kommer att se ut, det kan vi inte riktigt, men vi vill vara väldigt tydliga med att det ska löna sig att beta av köerna, och det är då man ska få pengar, att man lägger fokus på det. För det brukar man ju säga i Sverige, när man väl har kommit in i svensk vård så fungerar den bra, men det är så svårt att komma in, man får vänta länge på den första specialistbehandlingen eller operationen som man står i kö för. Det är ju där det är liksom trångt i porten, och det är ju det vi vill komma åt.
Om man vill ta något praktiskt exempel lite som du frågade efter, hur fungerar det egentligen? Mm. Då kan man säga som BUP är ju ett typexempel där vi behöver göra fler utredningar varje dag för att kapa kön. Om vi då får extra pengar från staten så kan vi ju hyra in en extern aktör som gör de utredningarna åt oss. Då gör vi fler, men vi måste också ha pengarna för att täcka upp det. Det är liksom ett praktiskt enkelt exempel. Och med BUP till exempel, hur ser intresset ut hos privata aktörer att komma in i den? Vi moderater har träffat en aktör som redan finns som är jättesugen på att komma in. Nu tänker jag inte lämna några namn i rättssägning, men vi har träffat. Och sen, det är ju en aktör som redan finns på plats. Det finns ju, vi vet ju i andra regioner som har ett vårdval så finns det aktörer, privata vårdgivare runt om i landet som gärna gör detta. Mm. Ja, det som i andra områden tänker jag, och särskilt med de köerna vi har, är ju jätteviktigt. Mm. Kanon. Då tänkte vi fortsätta lite här. Det här med samarbete mellan regionen och kommunen för bättre vårdplanering till exempel. Jag är ju lite partisk då, såklart. Jag står ju på den ena sidan. Och ibland, alltså det kan ju ske kritik fram och tillbaka såklart. Men om vi börjar med vårdplaneringen. Många gånger vi vill ju att vårdplaneringen kanske sker i hemmet, till exempel om man nu har varit på sjukhus. Men då är ju också så här, vem är det som gör vårdplaneringen idag? Det är ju en handläggare ofta. Och jag tänkte ju börja nosa lite på det här med personalpolitik redan där då, om arbetsmiljö till exempel, och även sjuksköterskorna som ofta är med, hur vi ska förbättra det för dem. För det är ju inte bara så att ja, men nu ska vi öka det här samarbetet så här och så här, vi behöver ju också personal som kan göra det, personal som kan finnas på plats då. Så till exempel CLV, vi vet ju att det pågår en flykt, ibland benämner vi det som en sjuksköterska, barnmorska, det kanske inte är så farligt som det låter i media, men det är ofta så det beskrivs. Hur är situationen vad gäller sjuksköterskor, framförallt regionen, handläggare, kommunen? Hur ser det ut med personalen? Hur är arbetsmiljön? Hur ser det ut i dagsläget? Om vi börjar med sjuksköterskor och regionen så är det nog, det är ganska olika. Någonstans så är det så att vissa enheter, vissa avdelningar är ganska välbemannade på sjuksköterskor och vissa har det jättetufft. Så jag tror att det är svårt att säga något rakt av att det funkar eller funkar inte, utan det är från avdelning till avdelning. Men jag tror också att just när det kommer till sjuksköterskedelen i vårdplaneringen så tror jag mer och mer av den tror jag vi kan lösa på andra sätt än att de fysiskt måste vara med. Precis som du säger, vi vill gärna ha vårdplaneringen i hemmet. Att vi skulle få våra sjuksköterskor från CLV och ut i egna hemmet, nej, det är ju liksom ingenting, nej, som vi ens diskuterar. Så att den kontakten tror jag vi mer och mer kan ha, alltså sjuksköterska till sjuksköterska. Mm. Jag tror att den som handlar om omsorgen, den enskilde, det är mer på handläggarnivå. Ja. Är min bild av det. Och då är det ju Ulf, han var handläggarna där. Ja. Hur ser det ut där i dagsläget? Än så länge så får man väl säga peppar, så har vi inte haft stora problem när det gäller rekrytering av handläggare. Vi har haft problem på andra delar, bland annat när det gäller sjuksköterskor. Mm. Och delvis började när det gäller undersköterskor också. Men när det gäller handläggare så har det hittills inte varit något större problem med rekryteringen. Men det kräver ju också en vidareutbildning att jobba i det här yrket. Och gäller kopplat till det här med de här genomgångarna så behöver vi hitta sätt att lösa detta på. Kanske utöka digitaliseringen, göra digitaliserade vårdplaneringar där professionen kan vara med, kanske fast via länk istället, medans handläggaren är den person som är hemma hos omsorgstagaren. Där kan man säga också att geografin i länet bygger, det är en sak att i Växjö så har man inte så långt att åka in till CLV, men bor man i Älmhult eller i Uppvidinge så är det ju rätt några kilometer att köra till Växjö för en vårdplanering för en oavsett om det är en sjuksköterska eller om det är en handläggare. Så där, jag håller med dig, digitaliseringen måste vi nyttja dem. Och med en ökad digitalisering så ökar också möjligheten att få med anhöriga. Därför att det är många som inte är i ett sådant skick att det kanske är direkt lämpligt att de är ensamma på en sån här. Utan det är ganska bra om de har med sig en anhörig. Men många gånger så är den anhörig på jobbet och kanske har svårt för att komma ifrån. Och jag vet genom samtal med några av våra handläggare att ibland kommer de till ett sånt tillfälle. Men då är det någon annan profession som saknas och det blir inte en vettig vårdplanering i alla fall. Så jag tror att digitaliseringen kan öka närvaron från alla inblandade på ett bra sätt för omsorg, med omsorgstagaren i centrum.
det är viktigt såklart. Mm. Jag tänker återigen på sjuksköterskorna då, kommunen. Du sa det här att det har funnits problem. Kanske både problem att rekrytera men framförallt problem att behålla. Mm. Jag vet ju själv som har suttit i situationer där ja, i princip alla sjuksköterskor på mitt område har försvunnit och innan det hinner komma in någon ny som känner personalen. Det påverkar ju oss på så vis att det är de som ger delegering till alla våra undersköterskor. Får vi inga delegeringar kan vi inte utföra vårt arbete. Särskilt vad gäller insulin till exempel, där det också krävs att sjuksköterskorna är med, undersköterskorna är ute och de får testa och sticka och så vidare. Mm. Hur ska vi göra där? Och då undrar ju Katarina också till dig här, sjuksköterskor nationellt också och i kommunen. Hur ska vi få in fler sjuksköterskor? Alltså det är folk som väljer att bli sjuksköterskor. Jag skulle säga att överhuvudtaget vårdpersonal och omsorgspersonal, det är en av våra största utmaningar i framtiden. Hur rekryterar vi? Hur får vi en yngre generation att vilja jobba inom den här sektorn? Tyvärr så tror jag att den offentliga sektorn är ett hinder i sig. Vi skulle se gärna fler privata eller andra alternativ. Så att man hade en marknad att välja på för det första som sjuksköterska. Men också möjligheter till att specialisera sig och göra en karriär. Att kunna få vidareutbilda sig och bli någonting mer. Att avlasta läkarna med vissa undersökningar eller annat. Så att läkaren kan göra det som bara en läkare kan göra. Och sen kan ju vissa uppgifter lämna sjuksköterskans område för att gå till undersköterskan. Och på det viset så kommer vi närmare patienterna. Och vi kan också minska antalet läkarbesök. Det är ju så här illa på i akutmottagningen på lasarettet. Där är ju de flesta besöken en majoritet av människor som är gamla. Och det är det sämsta sättet att komma in i vården. Vi måste se till att vi är närmare patienten. Att äldre sjukvård sker i primärvården som vi säger. Det vill säga på vårdcentraler och närmare patienten. Kanske till och med hemma. Det måste ske en utveckling i de här olika delarna. Så att människor vill och ser att det är ett intressant jobb. Här kan jag utvecklas. Jag kanske till och med kan läsa vidare och få betalt för det kanske. Och där tror jag du har en väldigt viktig poäng. Som du säger, det här med att vissa uppgifter som sjuksköterskorna har idag kanske faktiskt skulle kunna delegeras till undersköterskorna. För de undersköterskorna som jag arbetar med dagligen, de vill ju ofta ha det här. Vi vill jobba mer sjukvårdsinriktat. Vi vill ha de här uppgifterna som vi faktiskt har lärt oss mer av. Och då tänker jag på dig lite, Ulf, här då i kommunen till exempel. Finns det några planer på det här där man kan göra det här lite tydligare? Ja, det gör det. Vi har en tanke om att utveckla specialistundersköterskor som får ökat medicinskt ansvar. Bland annat. De kan få andra ökade ansvarsområden också. Men och detta är som ett led egentligen om det som vi pratat om tidigare här. Att kunna göra karriär inom vården. Mm. Att kanske täta lite grann mellanrummet mellan, som finns idag mellan att vara undersköterska och att vara sjuksköterska. Mm. Så att säga, göra det ett steg till så att man kan få så att säga, utvecklas i sitt arbete och få ökat ansvar. Mm. Det låter jättebra tycker jag. Sen går vi vidare på nästa här. Valfrihet, öka din frihet har ni skrivit här. Och då står det bland annat ökad valfrihet i hemtjänsten. Och du nämnde något kort i inledningen här. Mm. Om du vill berätta lite mer, för jag är inte riktigt med på vad det innebär. Nej, men det är precis som vi säger, det här att man måste få bestämma mer själv. Idag har vi biståndsbedömare, som, alltså en myndighetsperson som kommer hem, går igenom och säger ja okej, du kan få duscha en eller två gånger i veckan och det ska ta 10 minuter eller 7 minuter eller 12 minuter beroende på. Och så planlägger man varje minut. Vi menar att varje människa som har några goda sinnen i behåll själv faktiskt kan avgöra en del utav den här tiden. Så vi har lagt ett förslag som nu har faktiskt gått vidare till regeringen, så de var tvungna, för vi fick majoritet i riksdagen för det här förslaget, att ett par hemtjänsttimmar i veckan skulle kunna vara så att du inte är biståndsbedömd utan du själv får avgöra. Om du vill sitta och fika och kanske bara prata för lindra ångesten, ensamheten, ja då ska du få göra det. Eller vill du gå ut och promenera eller få tvättat eller åka till någonting, ja då ska man kunna få göra det. Vi tror på en ökad valfrihet i hela livet, inte bara när man är ung. Det låter jättebra tycker jag. För jag var lite orolig i det här. Hur ska vi få till det här planeringsmässigt? Är det så att man ska få vara, ja men nu när personalen kommer vill jag be om detta. Men då förstår jag det som att du menar att då kanske man har, att man lägger in i schemat då att nu är det den här tiden, nu har vi den här tiden som
den ska få bestämma själv lite grann hur vi ska göra då. Det kan jag köpa lite mer. För det jag var orolig för jag har debatterat lite digitalt här med Socialdemokraterna och Thomas Tornell där, om deras omsorgspaket som de har presenterat. Bland annat så var det ju lite mer så att vi ska stoppa minutjakten. Ja, det tycker vi också. Mm. Det tycker vi också. Nu ska vi inte gå för långt här, för jag har lite att säga där. För det är också lätt att säga. Jag kan tycka att det låter lite för... Alltså, vi vill inte att personalen ska stressa. Så långt är jag med. Mm. Och sen måste vi hitta ett system där... Ja, vi måste ju klara... För om vi inte har timmar eller minuter att utgå ifrån, då är det helt omöjligt att göra en planering. Hur vet jag då hur mycket personal jag behöver? Det finns inte en chans där att planera för det, tyvärr. Sen kan jag tycka att vi ska absolut inte ha det här som du säger att ja, men nu har vi 4 minuter på oss att göra detta och detta och detta. Men det är ju lite så här, det är oftast inte... biståndsbedömaren bestämmer ju inte riktigt på det viset riktigt. Eller så, som men vi nu har tycker det. Jag att du blir väldigt byråkratisk. Nu är jag byråkratisk. Ja, jag måste... Nu utgår inte du från patienten eller den äldre här. Jag utgår ju från mina, mina krav på mig. Men det är ju lite så här att när vi får ett uppdrag från biståndsanläggaren hemma hos Greta säger vi, då är det ofta så att personalen får ju möjlighet då att gå ut. Nu testar vi, nu ska Greta duscha till exempel. Då går de ut och duschar Greta och med allt vad det innebär. Jaha, men det tog 20 minuter ungefär. Mm. Då kommer personalen in och pratar med samordnaren och säger att ja, men ungefär 20 minuter behöver vi här. Och när det förändras, då kan vi ju både öka och minska tiden. Och där är vi ju jättelyhörda till personalen. Så de är ju redan med och bestämmer. Och därför kan jag bli lite trött på det utspelet som Socialdemokraterna har gjort. Att personalen måste... De ska få bestämma allt. Men de bestämmer jättemycket idag som det är faktiskt. Dessutom är det ju så att de nya digitala verktygen som vi tillhandahåller kommer ju öka möjligheten att anpassa de här insatserna man har till hur lång tid det faktiskt tar att göra dem. Så att istället för att man har en minutjakt som alla far efter, så blir det ju istället så att den anpassar sig efter hur så lång tid det tar. Därför att det är ju omsorgstagaren i centrum som är det viktiga. Och när vi vet hur lång tid det tar, ja, då rinner detta tillbaka till den som planerar tiden och som planerar personalbemanningen. Och då kan man planera hur mycket personal man behöver. Därför att om man inte gjorde på det sättet, ja, då skulle vi ju behöva ha personal som stod standby. Mm. För att nu vill Elsa plötsligt duscha. Och det vet vi inte hur lång tid det tar. Nej. Men med de nya verktygen och det sättet vi jobbar på så vet vi att det kan ta olika lång tid, och då har vi ett verktyg som gör att vi kan anpassa det efter verkligheten och inte tvärtom. Jag tycker diskussionen är ganska märklig. Jag får, precis som Anna sa, jag har ju en erfarenhet privat från den här. Jag har också jobbat i äldreomsorgen både som sektionschef och avdelningschef, och det blir en så märklig diskussion med den här med minutjakten. Därför att vi kan ju ta bort minutjakten, men vi får ju inte mer tid för det. Vi har ju liksom någonstans tiden, personalen har x antal vårdtagare, omsorgstagare att åka till. Vi kan ju ta bort minut, men de får inte mer tid att åka runt för det. Nej, och det är som, inte där problemet ligger. Och jag ville säga, minutjakten, det är ju knappast så att vi, varför tog det här 5 minuter och inte 4 minuter? Så är det inte. Från vår sida är det ju tvärtom, snarare än tar det här längre tid, då ska vi öka på tiden. Då går vi ofta kanske till handläggaren om vi behöver mer. Då har man ju en schablon alltså som vi går efter. Men... Det, så kärnan i frågan är ju ändå detta att de känner sig ofta stressade. Och då ska jag ju också berätta varför, eller vad det är problemet ofta mynnar i. En planering är ju ofta gjord så att den är ju bra, de hinner det de ska. Men de kommer på morgonen och då saknas det 2-3 personer. Och då är det många som är sjuka. Vi har alltså sjukfrånvarotal som är jättehöga. Och det är ju där vi måste börja ta tag i problemet. Man kan ju faktiskt fundera över varför är sjukfrånvaron så hög i offentlig sektor och särskilt till exempel bland undersköterskor. Det är ju ett samhällsproblem som kostar väldigt mycket och som framförallt skapar väldigt mycket dåligt hos den som är anställd. Det är ju ett enormt stort problem att ta tag i som alla politiker har ett ansvar för på alla nivåer. Mm. Och det är nu jag tänkte komma in lite på det här som inte står med. Så nu blir det jobbigt. Nej, men det är ju detta som jag verkligen brinner för. Såklart, personalen. Hur gör vi? För allt börjar och slutar med personalen. Vi pratar ju ofta om omsorgstagaren i fokus. Och så är det självklart i våra verksamheter. Men utan personalen har vi ingen omsorg överhuvudtaget. Och där de glöms bort många gånger tycker jag. Det står ju inte så jättemycket. Det står ju om kompetensutveckling till viss del. Och vi pratar om hur vi ska förändra. Men jag saknar ju ändå
mycket personalfokus. Till exempel så här, personalvårdspolicy. Mm. Vi diskuterade lite. Då kan jag säga, i det nationella programmet som är... Det har vi ett stort program. Det här har vi brutit ner några enkla punkter. Där har vi faktiskt ett helt område som handlar just om personalen, kompetensutveckling, hur stimulerar vi hela yrkeskåren. Och det börjar med utbildningen. Det börjar att locka fram att vilja utbilda sig. Att vi slutar tala illa om den här sektorn. För det gör vi väldigt mycket. Torka bajs på gamla, hur kul låter det? Alltså vi får bara inte hålla det på den nivån. Dessutom så vill vi också kunna ge lite förmåner. Det är inte klokt att om man jobbar som undersköterska i Växjö kommun så har man inte gymtider som man har i många andra saker. Du har inte en personalförmån i de flesta fall. Det går inte att fortsätta så. För att inte tala om att man ska ha en hygglig löneutveckling så måste man också stimulera till att vi håller folk friska och alltså på olika sätt. En hälsoundersökning var tredje år, inte orimligt, för att hjälpa till med det här med sjukskrivningarna. Det finns så mycket att göra på det här området. Jag skulle kunna prata länge och det ska jag inte göra nu. Och där tror jag nationellt sett är vi riktningen. Och moderatkvinnorna där till exempel, vi pratar mycket om träning på arbetstid. Jag kommer komma in på det här lite grann. Men vi har ju ändå verksamheter där ni är aktiva. Berätta, regionen, vad gör ni? Personalvårdspolicy. Hur tar ni hand om personalen? Jag skulle bara vilja passning för oss. Eftersom vi är här med vårt material, så om man vill läsa om vårt personalpolitik så är det inte detta materialet. Så det här är ju till för dem som är över 65. Frågorna direkt till dem. Mm. Sen betyder ju inte det att vi inte har politik för personalen. Så jag bara förtydligar det tydligt. Vi har exempelvis Moderata sjukvårdsnätverket som finns i hela landet har tagit fram ett helt kompendium som bara är fokus på personalen. Och då är det ju naturligtvis jättestort, men de stora frågorna är ju precis som jag har pratat om tidigare, det är arbetsmiljön. Vi pratar om kompetensutveckling, vi pratar utbildningsplatser på betald arbetstid för sjuksköterskor som vill bli en specialistsjuksköterska till exempel. Sen får vi inte glömma bort att undersköterskorna, när vi tittar på statistik framåt i tiden med pensionsavgångar och hur många utbildningsplatser vi har, så är det inte sjuksköterskorna som är problemet, utan problemet är specialistsjuksköterskorna. Så därför satsar vi ganska mycket på dem som vill utbilda sig vidare, att det är där som vi har fokus. Och så är det undersköterskor. Vi glömmer bort det lite bland att det är undersköterskorna, om vi tittar några år framåt, som är vår stora brist. Och där kanske vi inte har gjort de stora satsningarna de sista åren. Tittar man i Region Kronoberg så har ju dagens styre drivit igenom en hel del, exempelvis med OB-tillägg och lönesatsningar och sånt där. Men det har varit väldigt mycket specialistsjuksköterska och sjuksköterska. Undersköterskorna är lite bortglömda ännu och det är någonting vi måste ta tag i. Ulf? Alltså, med risk för att låta som att jag upprepar mig så är det ju ungefär samma sak i Växjö kommun. Vi jobbar ju också med de här frågorna och ser ju egentligen samma problematik. Jag har ju vid ett par tillfällen lyft med ansvariga, de som är ansvariga politiker på Region Kronoberg, det vill säga Socialdemokraterna framför allt, lyft frågan om att vi borde sluta och rekrytera personal från varandra och börja rekrytera personal tillsammans. Därför att det kommer inte fungera i längden att vi har, för det har vi, personal som flyttar emellan regionen och kommunen med jämna mellanrum. En del har bytt jobb. Jag träffade en man häromdagen som han har bytt jobb 3 gånger och han har flyttat då från kommunen till regionen och sen tillbaka till kommunen. Och det är ju inte hållbart. Alltså det är ju inga nya tjänster. Att rekrytera från varandra, det blir ju bara, alltså det är ju som kannibalism. Och det tror inte jag att någon av oss är betjänt av, utan vi måste gå ut bredare och rekrytera tillsammans. Rekrytera i andra regioner, kanske rekrytera utomlands, men också se till då att vi kopplar på en bra språkutbildning och se till att de lär sig språket, för att i väldigt många av arbetsuppgifterna så behöver man det svenska språket. Det är ingen tvekan om det idag. Så det finns oerhört mycket att göra, och jag kan väl säga när det gäller personalpolitiken på det kommunala planet så är ju inte omsorgen så att säga särskild där, utan den ingår ju i den personalpolitiken som man bedriver för hela kommunen och alla de kommunala anställda. Och det har inneburit att vi inte har haft möjligheten att kanske vidta de trivselåtgärder med till exempel träning på arbetstid och sånt som man har kunnat göra på andra ställen. Det har vi inte gjort eftersom vi
så att säga, vi har 6500 anställda i Växjö kommun som i sådana fall ska ha samma förmåner. Och då kanske man inte kan göra så mycket på den helheten, men då måste vi hitta andra saker. Vi har ju rätten till heltid till exempel i omsorgen som är en sån faktor som gör att man kan ta ett jobb. Man tar ett heltidsjobb, men man behöver ju inte jobba heltid. Där har vi ju liksom hittat, tycker jag, en ganska bra lösning som gör att man faktiskt då kan ta jobbet, jobba den tiden man behöver, men ändå ha den tryggheten att man kan söka lån och sådana saker som man behöver i sitt privatliv. Så det finns många sådana, och det finns fler sådana saker som vi skulle kunna jobba med för att öka trivseln hos vår personal. Och när det gäller sjukskrivningarna så de är ju jättehöga i omsorgen, och är det i hela landet. Så jag skulle önska att vi hittade en bra lösning generellt för hela landet som gjorde att vi kunde få bukt med det här. Men hittills så har vi inte lyckats, och det spelar ingen roll om färgen på kommunpolitiken är röd eller blå. Nej. I det fallet, för ingen har kunnat lyckas med detta. Så det finns något grundläggande problem här som vi måste börja jobba med. Det vi ser är att när vi får in privata alternativ så har de betydligt lägre sjukskrivningstal än vad vi i den offentliga verksamheten har. Det är ju väldigt intressant hur det kan komma sig. Och man skulle ju börja där kanske. Göra någon slags undersökning. Hur kommer det sig att de är lägre där? Det är väl ett tips till någon forskare som... Ja, gör detta. Det hade jag tror varit inte det behövs någon forskning. Nej. Det är rätt uppenbart varför. Ja. Jag tror så här... Eller för vi pratar mycket om, men i framtiden, hur ska vi göra för att få personal? Men redan idag. Vi har nästan till omöjlig rekryteringssituation. Jag sitter ju som sagt med detta dagligen. Och mina kollegor. Går vi ut och söker nästan... De flesta av mina kollegor med deras enheter är ute och söker undersköterska just nu. Vi får inte in undersköterska knappt. Kanske har vi väldigt tur, får vi in någon. Och annars är det vårdbiträden som vi får ta in och lära upp så gott vi kan. Och de är ofta helt fantastiska. För det är ju det vi inte får glömma i det här. Personalen vi har är helt fantastisk många gånger. Alltså, och det... Jag tror att det som förstör mycket det är hur vi pratar om det i samhället. Vården är inte attraktiv, för att det är precis som du säger. Nej, men det är bara, måste jag ut och torka bajs. Usch, nej, men jag har sån respekt för mina, jag tycker det är äldre. Nej, men man ska inte, usch, det vill inte jag beblanda mig med. Någonting har ju hänt där, för så såg man inte på äldre förr. Då hade man typ en annan typ av respekt där man faktiskt känner att man gör något fint för en annan människa när man tar hand om dem. Nu har det blivit lite obekvämt nästan. Och där måste vi verkligen ta tag i synen på det här. För det är ju helt fruktansvärt att det ska vara såklart. Mm. Men jag tror ju fortfarande mer på att vi måste satsa på personalen, de vi också har, för att faktiskt få behålla dem. Och där tror jag ju lite mer, ja, men som, hur ska vi få dem till Växjö kommun eller regionen? Även om vi nu ska rekrytera tillsammans, hur ska vi få in dem i vården? Och jag tror att vi måste göra mycket där för att ta hand om dem. För att nu blir det ju även som du säger att det är konkurrens mellan kommunen och regionen. Men ibland är det ju faktiskt konkurrens... Mellan kommunerna? Ja, mellan kommunerna, men inom kommunen. Vi har ju personal i omsorgen som väljer att gå till arbete och välfärd istället, till exempel. Man lämnar så en nämnd för en annan. Fast att man... Men det måste man ju få göra. Det människor får man, kan ju självklart. Inte vara dömda till att vara på samma ställe. Ibland tycker jag ni låter som att ni ska liksom... Ja, precis, det här är vanliga människor som vill utvecklas i sitt yrkesliv. Man måste kunna få byta arbetsgivare och göra någonting annat. Det är inte vi som politiker som ska bestämma hur det här ska vara. Nu, jag tycker ni får skärpa lite här nu. Ja. Nej, men det är inte, problemet är inte att de flyttar. Problemet är att de vill flytta på sig. Ja. Det innebär ju att då är vi inte tillräckligt attraktiva. Nej, det är en annan sak som du ska jobba med. Ja, men att människor inte skulle få, eller att det är dumt att man gör det. Det är självklart bra att man byter jobb. Man lär sig nytt. Ja. Man blir mer attraktiv för en annan arbetsgivare också. Jag brukar säga det till mina undersköterskor eller vårdbiträden som vill byta jobb, att det är helt fantastiskt, för jag tycker också att man ska utvecklas, men man ska också flytta av rätt anledning. Då ska man byta jobb för att man vill ha en ny utmaning. Man ska inte byta jobb för att man flyr från den verksamheten man befinner sig i. Och tyvärr är det många gånger så det ser ut. Jag orkar inte mer, jag måste byta jobb. Det här, det blir för mycket. Tyvärr är det så det ser ut ibland. Och ja, någonting där för att ta hand om personalen. Och jag skulle säga det här att vi skäl ju även mellan enheterna ibland. Någon som byter hemtjänstenhet. Ibland är det för att utvecklas. Men det kan ju vara till exempel det här med personalvårdspolicy. Någon gör sig eller någon gör så. Jag tror det behövs lite mer
konkret, så här behöver kommunen jobba med de här frågorna, så här ska vi göra. Ibland blir det lite för mycket enhetsstyrt också, och det kan bli orättvisor. Ja, nej, jag har inga svar. Det är ni som kanske kan svara lite mer vi ska göra. Alla behöver skärpa sig, och finns det skillnader så tycker jag att de som inte är lika attraktiva då, det är ju de vi måste jobba med. Det är ju de som måste bli bättre så att människor vill stanna kvar i den verksamheten. Det är likadant i hela näringslivet, överallt i samhället. Trivs jag inte, ja men då ska jag inte vara kvar på den arbetsplatsen, för då börjar sjukskrivningarna och sen är snurren igång. Då är det bättre att byta arbetsplats och göra någonting annat. Sen tror jag vi ska vara ärliga. Det är inte så att vi som politiker kan hitta liksom en den här lösningen löser allt. För att det är ju olika från personalgrupp till personalgrupp. Vad är det som gör att just vi har det tufft? Så det här är ett arbete som måste liksom börja uppe, får man sippra ner till varje enhet. Att man har en diskussion. Vad måste vi göra här hos oss? Det är ingenting vi kan liksom bestämma. Sen kan vi ge förutsättningar. Vi hjälper till exempelvis med medarbetarenkäter som man sen kan arbeta utifrån. Men jag tror att mycket av arbetet måste ske nere på enheten, för det är de som vet hur deras arbetssituation är och vad som behöver förbättras. Och jag tror i det långa loppet, hälsoarbetet för personalen påverkar inte bara personalen. För om vi har Växjö kommun som är en sån stor arbetsgivare, som du sa 6500, skulle vi börja med ett aktivt hälsoarbete där, kanske även inom äldrepolitiken, aktiv hälsa för äldre, då kommer vi få en friskare grupp äldre. Vi kommer få en friskare grupp personal som kanske sen kan påverka andra i samhället. Inom kommunen har vi en folkhälsoutvecklare som också skulle kunna ta hand om det här, så att vi får friskare människor överlag. För har vi friskare människor som arbetar, då får vi friskare äldre. Då kommer vi kanske inte heller ha det här skriande behovet av till exempel insulindelegeringar till exempel. Vi kanske kan få bukt med problem som diabetes typ 2. Vi kan få bukt med demens om vi börjar satsa lite mer på hälsan. Men var inte detta en rätt så bra avrundning på det här? Va? Jag tror det faktiskt. Ja. Vi ska satsa hälsosamt, tror jag vi måste tänka framöver också. Det växer vi på. Det bygger vi starkt. Jag måste ändå säga det nu när ni ändå nämnde demens. För det är ju kanske den största utmaningen som äldreomsorgen faktiskt har. Så är det just demensfrågan. Och vi har ju ungefär av de äldre som idag bor på ett särskilt boende, så har ungefär 75% av dem någon form av demenssjukdom eller demensdiagnos idag. Och att kunna jobba med det här på ett vettigt sätt, det tror jag kräver att vi faktiskt utbildar all personal. Och vi har sagt i Växjö kommun att vi ska genomföra en demenscertifiering. Det vill säga all personal som jobbar med inom äldreomsorgen ska bli demenscertifierad. Därför att jag har förstått på de som sköter undersköterskeutbildningen i Sverige att det är en väldigt liten del av den utbildningen som handlar om just demensfrågor. Och då är det oerhört viktigt att vi får en kompetens. Den ingår inte i grundutbildningen. Den ingår inte alls i grundutbildningen. Man kan läsa vidare kurser i detta. Och därför så måste vi satsa stenhårt på detta. Så det är en sån fråga som vi tänker att all personal ska få göra i Växjö kommun. Ja, och jobba proaktivt med hälsan också. För att både förmildra och kanske förhindra i det långa loppet att fler insjuknar i demens. Jag tänkte bara visa den här fina broschyren som vi har tagit fram. Där står ju väldigt mycket såklart, och det finns väldigt mycket mer att läsa. Den här kan man också ladda ner på hemsidan. Så för er som inte har vägarna förbi här nere, gå in på Moderaternas hemsida. Det ligger antagligen både då på regionen, gissar jag, och på kommunen. Så man kan ladda ner den. Så då vill jag tacka så mycket för oss. Det blev en lång diskussion, men jätteroligt. Jättespännande. Jag känner att vi ligger ändå i framkant. Och vi är bara att fortsätta framåt, tänker jag. Så vi fortsätter bygga på det här. Så tack så jättemycket för att jag fick vara med här idag. Tack så mycket. Tack.